Så en liten uppdatering om våra solpanelprojekt. Vi är lite sena med projektet. Grupp Sol kom med nya paneler som är helt svarta. Och då blev jag väldigt intresserad att kolla om det gick att få dessa paneler på fasaden på huset. Eftersom vi har grannar med fönster direkt mot den fasaden så skulle det vara mycket trevligare med helt svarta paneler. Och det gick att ordna, men leveransen kom senare än i mars som det var tänkt då. Så försening för på grund av byte av paneler. Men även ferroamp växelriktare var försenad. Och nu är det även något problem med batteriet som inte verkar finnas på plats riktigt. Så lite förseningar, men växelriktare har vi fått hem i veckan i alla fall. Så det börjar hända saker. Du får hjälpa mig att flytta kartonger. Alla typen. De här kartongerna. Börja med den vita där. Den vita. Bra. Lägg den borta försiktigt. Perfekt. Bra, Luka.